försöka bli slut. Men han visste inte alls hur en slinge skulle tas. Han fick jobb på Securitas. Så att där är kamrat som inte hamnar på en båt. Om du vill köpa öl, men den är 18 år. Slå, slå. Så akta dig kamrat om du inte är snäll. För Rudolf är stark ikväll. Slå, slå. Slå Rudolf, slå, slå. Slå Rudolf, slå, slå. Slå Rudolf, slå, slå. Slå Rudolf, slå, slå. Rudolf är stark. Så slå. Slå Rudolf, slå, slå. Stark.